Hej och välkomna ut i skogen. I ett tidigare avsnitt så fick ni se när jag fipplade ihop ett snöre med knutar, ett så kallat jungle cord. Jag bad ju er tittare höra av er om ni hade några tips på hur man kunde använda jungle cord på något annat sätt. Jag fick ju lite tips så att jag tänkte nu visa några av dem. Jag gjorde ju en jungle cord som var cirka 2 meter och med 2 meter då kan man göra ganska mycket. Det första tipset jag fick var att man kunde hänga upp ryggsäcken på ett träd på ett lite annorlunda sätt. Man virar helt enkelt bara jungle corden runt trästammen och trär in en tjockare gren mellan öglorna. Och sen använder man bärremmarna i ryggsäcken för att hänga upp ryggsäcken. Då hamnar ryggsäcken på lagom höjd, det går att justera och man slipper ha ryggsäcken på marken. Ett annat tips jag fick var att man faktiskt kan bygga en liten repstege av jungle corden och några stabila grenar. I det här exemplet så har jag använt samma jungle cord som jag hängde upp ryggsäcken i. Och bara tryckt in några extra pinnar genom öglorna. Och det går faktiskt att stå på. Naturligtvis ska det här användas med försiktighet. Det är väl mer kanske som ett lekredskap. För som ni ser så är det inte särdeles stabilt. Det tredje tipset är att man kan använda en lång jungle cord som ridgeline till sin tarp till exempel. Man fäster helt enkelt jungle corden vid ett träd och så drar man det hela vägen till nästa träd och fäster motsvarande del där. När man har dragit repet runt trädet då fäster man linan helt enkelt genom att dra hela jungle corden genom en av öglorna. Och det här ska hålla för ganska mycket påfrestning. Men om man vill vara riktigt säker på sin sak trycka så in en pinne mellan knuten och öglan på det här viset. Sen är det bara att slänga upp tarpen och fästa som vanligt. I det här fallet så har jag fäst öglorna i tarpen med en liten pinne i jungle corden. Och det sista tipset som jag tycker kanske är det bästa tipset, det är att jag kan hänga upp min kaffepanna i jungle corden. Väldigt enkelt och det är heller ingen risk att jungle corden bränner av. Och det var allt vi hade för den här gången. Är det så att ni tycker att något av de här tipsen var intressanta och bra så gilla den här videon och passa på att prenumerera på samma gång så att ni får fler tips.